förändrats ganska mycket. När jag var barn så fanns ju KA3 här, alltså det här militära med alla värnpliktiga. Och det fanns mycket mer i Fårösund. Vi hade ett fik, ett café dit alla militärer och så gick då. Och där man kunde fika. Där det var jättemycket folk, så det var rätt mycket sådär för ungdomar. Sen hade vi ju fritidsgård och det finns ju fortfarande, men vi hade också en pappersaffär där man kunde köpa pennor och papper och brevpapper och såna här saker. Vi hade en affär med färg, en färgaffär där man kunde köpa smink och såna saker. Det fanns en pressbyråkiosk, fanns den där busstationen ligger nu mitt emot fritidsgården. Så det fanns ju lite mer. Bra. Det ger en någon slags trygghet så.